Vad sa Helena om representation för Texasgatan? Jag säger att den är god. Det är väldigt god, vill jag säga. Ja. Vad är för datum idag då? 6:e va? 6:e va? 6 januari 2015. Exakt då. Och vi är ute på hjorten. Ja, det är korvgrillning sen. Ja, det blir härligt. Så. Och här hittar vi lite middagsmat nere i isen. Det är en infrusen braxen som ligger här. Har du problem med Helena? Lite löst knutet sådär. Ja. Efter den här tuffa åkningen så går remmarna upp, ser du. De gör det, ja. Vi ser för lite nya piruetter. Hur du visar Helena nu? Ja, det var det, va? Ja. Du har varit skridskoprinsessa tydligen. Ja, precis. Riktig skridskoprinsessa. Kanon, vet du. Vad kommer du hade det? Den där ser lite större ut. Ja, den är större. Den är lite större. Ska vara bättre. Ska det bli någon form av klämmor eller vad ska det bli? Ja, det ska bli lite senapen. Är det välorganiserat här? Det märker vi. Är den öppnad? Ja, det ska vi bara köra senap. Oj, det är så på det trädet, gubben. Och vantar. Vi kan öppna det.